jag är skådespelare, jag är inte hovmästare. Eller går du runt och tror att jag är hovmästare när vi håller på att repetera? Du vet att det är en opera om en opera. En meta-opera. Vadå meta? Vadå meta? Hallå? Meta! Förstår man inte vad jag har med saken att göra själv? Alltså jag förstår inte vad jag... Meta? Är det en hovmästartärm? Nej.